V5-spelet i eftermiddag inleds med en favorit. Marcus Waldmüller står i vinnarsäcken efter att ha vunnit med Sarina Adamas. Gitte Stogård tränar. Grattis! Tack så mycket. Vad hemskt, vad enkelt det här blev. Vad sa du? Vad hemskt, vad enkelt det blev. Ja, det blev enklare än jag trodde från början. Men Gitte sa en fin häst som gjorde det bra de sista lopperna. Och om hon sköter sig skulle ha en bra chans. Och det var faktiskt så, ja. Ja, och då gjorde det inte så mycket att du hamnade utvändigt ledan. Nej, precis. Tanken var med där framme från början. Som Bo kommer inte släppa, tror jag också. Men hästen jobbade fint sista varvet och gick faktiskt spårad i mål. Mm. Igår i Kalmar var det en bra kväll till slut för stallet med 3 segrar till Conny. Ja, sammanlagt var det absolut en bra kväll. Det var lite synd som Campus låg ihop, men det kommer nu upp. Ja, det var det jag skulle fråga. Det var ju såklart inte lika roligt, men han kommer väl tillbaka. Precis. Bra Marcus, grattis den här segern. Tack så mycket. Marcus Waldmüller har precis vunnit med Sarina Adamas. Tränare är Gitte Stogård.